สวัสดีรอบดึกค่ะกำลังเป่าลูกโป่งและจะทำแต่งของวันเกิดให้เมนวินเนาะจ้ะลาบหนึกนิดหน่อยโอ้ยจุดสิทธิ์บอลลูนเราคุยท่หัวท้องซะโอเคจะเล่นสลับท์ Mm. Det var inte bra. Så man ska knyta hårt, men jag tänkte att det här är så hårt så det kanske gör sönder ballongen. Mm. Vilken bra kompis jag har, va? Ja, hon engagerar sig och ger tiden till mig. Svadika. Vad brun du är. Vad brun du är. Jag har mm. sol. Ja. I Spanien. อาจารย์ถามว่าเขาขึ้นสีน้ำตาลแทะก็ได้ผิวผิวสีแทมแทะนั่งบอกว่านั่งไปไปอาบแดดยูสเปนมันเดี๋ยวฉันแปลกันเนี่ยซีซีซีแปลว่าอะไรว่าเป็นซี yes พอ spanish yes yes or nada Nada nada, nada, nada no. Nada no. Okay. Trivs du bra där idag? Mm. Ja. Så härligt. Ja. Det var så härligt. Jag ville inte åka hem. Ja. Kom med jackan med tills Min mamma, hon hade inte råd att köpa byxor. Mm. Så här nya, fancy. Okej. Utan vi fick ta dem när de hade råd med. Okej. Men jag var inte nöjd. Så jag gjorde det alltid dom. Får jag berätta? Får jag berätta? Ja. Ah? Ah, eller översätta mer. Ah? Ja. Sitt! Förstår du? När du var liten? Ja, när jag växte upp. แต่แม่เราบ่มีเงินซสือกางเกงหรือเสอผ้างสินะเราก็เพราะว่าสมัยตะกี้เงินก็หายากเราก็แล้วมันก็แล้วจะอยู่ในสถานะอย่างทั้งสี่น้ำหนักจะหลายสิ่งหลายอย่างสินเนาะเราแบบที่นี่นั่งบอกว่านั่งเอาเสือผ้ามาเย็บเอามาเย็บอันใดมันมันขาดหรือว่าอันใดมาต่อกันยังส่นะพี่น้องแต่สมมติว่าคือจัง กางเกงขาสั้นยังสีน่ะกับมาตัดกับมาแต่งกังสีน่ะเฮ็ดเองนะพี่น้องโซเดียสุดๆ up ข้อโซเด้ยมอะอเย็บไม่เลยอะรู้จักโซเดียมเขาเป็นคนนั้นนับเย็บได้พี่น้องเขาเป็นคนเย็บจัดได้อะฮะอะ När jag växte upp mm. så på den tiden. Mm. Vad ska jag säga? Det var ganska tufft. Ja. Mm. Man hade inte råd. Mm. Mina föräldrar köpte ett tomt som jag ville bygga på. Mm. Och då fanns det inte heller pengar tillräckligt för mat. Mm. Så varje sommar när vi var där så var vi tvungna att fiska. Mm. Så jag, jag är uppvuxen på fisk. Okej. Okay. När min vän i sina så var det här sommarhuset. Och här var det อออยู่ต่างจังหวัดจังศรีลบบดที่นี่ยเราเพราะว่าเขาซื้อที่ดินด้นลบบดที่นี่ก็มาสร้างเองอย่างจังศรีล่ะก็บบอมมีเงินจังสรีเมนบอลจากลบบดที่นี่เขาก็เลยไปตกตกแต่ปา่าหาป่านะพี่น้องแล้วเราก็เลยบอกว่าเราเราใหญ่มาด้วยกับการกินปาพี่นอ้องอืมอดีจังเลยนี่ส่วนน้ำมัน växt upp så var man tvungen att hitta egna idéer och lösningar. Mm -hmm. Och Evelina är väldigt duktig. Hon liknar mig. Jag Lina, hon är jättebra på att Lina saker. Hon köper saker, saker, saker. Hon är det är naken, den gamla. Ja. Vad ja. är. så är Vad? Nej, men så... Bara för att jag hade en sån uppväxt så... Fick jag lära mig ända sedan jag var liten att pengar, eh, det får man inte hur som helst. Utan man ska vara rädd om de man har. Mm. Eh, till och med nu när jag är vuxen och har mycket pengar. Så lever jag ändå inte flashigt. Utan jag tänker på vad jag köper, vad jag betalar. Ja, man måste göra det. För allting har blivit dyrare. Mm. så Jag är van att eh, tänka på att man köper inte vad som helst eller hur mycket som helst. Eller kastar pengar bort. Utan man måste vara försiktig, man måste tänka. Mm. ก็ย่อเอเชอเราที่ท่วเพื่อนมิตแล้วบอกว่าตงแต่หน่อยจนยัยแหม่เราจะอยู่ในการเลี้ยนลูกับแบทางทางแม่เล้าทางครอบครัวเราน่ะจากการเลี้ยนลูการใส่เงื่อนการการยู่การกินเนาะแหมคือแบบว่าบะแมนซื้อซื้อของหรืมิแตยแบบว่าย่นทิงอีหยางแกงซีหรือว่า ไว้เคลียร์ออกซะเลยอัลท์อัลท l อ๋อ่ว่าตะกันตุกกันอกัอ๋อมากเอว่นเอ่อสูไฟหลาหรือว่าออหรือว่าใส่น้ําหลายจังซินะแล้วก็ซื้อของบ่บ่ซื้อมากเกินไปเอ่แล้วยิ่งสมัยนี้ลําปูแล้วยิ่งสมัยนี้นางบอกว่า เฮาต้องเอ่รู้จักเก็บรู้จักเอ่อรู้จักเก็บรู้จักออมแล้วบ่แม่นเฉพาะซื้อของเอ่อที่เฮาบ่จําเป็นนางบอกว่านางใช้วิธีจังซี่อ่ามาแต่น้อยจนใหญ่ถึงนางจะมีเงินจังซี่น่ะแต่บ่ได้หมายความว่านางจะเอ่อเช่นมีเงินเดือนอีหยังจังซี่นะแต่บ่ได้หมายความว่านางจะไปซื้อของซื้อทุกอย่างที่ความตาอีหยังจังซี่นะด้วยความอยากได้ so on the on t h sea s r t o som du vill ha. Du köper inte heller, men bara vissa saker som du behöver, eller? Nej, jag köper Aha. bara det jag måste. Jaha! Vad köper du? Vad köper du? Intervjuer? Till en gång, två gånger, tre gånger, fyra gånger, jag gånger, tog gånger, tre gånger, fem gånger, fem gånger, Sen, gånger, fem gånger, fem gånger, fem jag försiktig? Ah. Då kan jag köpa nånting som jag tycker om. Okej. Och hon sa att om mm. hon tog pengarna, om hon trodde att hon skulle ta om så det Ja. Vi ska inte masskonsumera. Nähä. Utan vi ska vara försiktiga med miljön. Ja. Uh, det är bara barns framtid. Okej. Okay. bara um, vi ska inte uh, överkonsumera. Köttang jag bara köpa för mycket. Vi måste tänka till kring sinne och närm och det är en framtid Ja, det är barn och miljö i framtiden och allt djur. Och djur och เพื่อในแต่ในสิ rats, well,? ่งแบบหล่อมทุกสิ่ง no ท mm. ุกอย่างอ่ะพี่น้องที่เป็นผลกระทบประสมเอาอะแต่ว่าบราเอ็มทิปส์แต่ว่าเป็นความคิดเป็นที่ดีท็อกอะไรแบบนี้มั่งพูดสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนั่นก็คือการมีอยู่อาศัยอาศัยอยู่ och kan Varför vi köpte lägenhet i Spanien är bara för att jag och min man har jobbat hårt mm. hela vårt liv. Okay. Så vi kände att vi ville unna oss någonting. Jag och min vän skulle en. เดี๋วเล่กเฮ็ดพนเดี๋ยวจะสปารว่าวัลลิต์มีกี่บาทแล้วเล่กเฮ็ดพนอพาร์ทเมนต์ไปซื้ออพาร์ทเมนต์อยู่อยู่สเปนเพราะว่าฉันและสามีฉันทํางานหนักมากตลอดชีวิตจนถึงอายุหนีนอตจ่ะที่นั่งพูดแล้วฉันกับสามีฉันออกความคิดเห็นกันว่าเขาต้องอุ่นนอสกาคือจังแบบว่าคือจัง ให้ความสุขต like ัวเจ้าของรีแลกน้ากันอย่างแจงสีน่ะเพราะว่าเฮาเริ่มอายุหลายแล้วแล้วเฮาก็เลยไปตัดสินใจไปซื้ออยู่ประเทศนั่นซื้อคอนโดนะพี่้องซื้ออพาร์ตเมนต์นะเม่อไร่จะเวรือไม่เรวสแนเมในสเปนแต่ถึงฉันไปอยู่สเปนฉันใส่ชีวิตแบบประหยัดมากประหยัดแบบประหยัดอื Mm. Får jag fråga? Ja. Men du behöver inte svara. Jo, får, jag på, får fråga hur mycket? Får jag får fråga, vad kostar lägenheten ungefär? Bara ungefär. Jag vet inte vad exakta, men ungefär. 80 000 euro. Men mm. där kan man vara känd här, det bara appartmännkondor till typ i sydjursbynnen. แล้วก็ถอดได้อันนี้แม่ตายถามถามนางบอมเอนว่าจะมาถามด้แบบที่ว่าฉันขออนุญาตถามเธอนนหน่อยบอก่ฟัวโยแอมฟัวแอมฟัวโยฟัวก็คือแบบว่าฉันขออนุญาตถามเธอได้บอกด้วยความมารยาทเหาต้องถามเขาก่อ,อนอรินนออนรงสินะตามเจ็บตามจริงน้่งประจําเป็นตอ้องตอบก็ได้นั่งก็เลยบอกว่า80,000ยูโร80,000ยูโรมันสวีเดนส์คาเพนเงอประมาณ1ล้าน Med dig, Tham, var lånen i Sverige ungefär en miljon kronor. Men... Eh, vi köper fortfarande inte dyra saker eller någonting. Men vi kan unna oss att gå ut på restaurang oftare i Spanien, för att det är billigare. Mm. Eh, I Sverige, skulle jag... Mm. สี่คืนในสเปนค่าใช้่ายเหมือนกันทุกคืน4คค่ะในสน4คืนค่ะในสเปน4คนค่นสเปน4่ะในสเปน4คน่ะในสเป่ะในสเปน4คนค่ะสเป่ะในสเปน4คืนค่ะในสเปน4คืน่ะในสเปน4คืน่ะในสเปน4คนค่ะในสเปน4คยนค่ะในสเปน4คื่สเปน4คื่ะในสเปในสเปน4่ใสเป่ะในสเปน4ค่ะสเปนสเปน4คื่ะ Var det fyra dagar eller fyra menyn? Eller fyra mål? Nej, fyra kvällar. Fyra kvällar. Si, Kostar lika mycket ja. som en kväll i Stockholm. Nej, si, i Sverige. Kostar lika mycket som en kväll i Stockholm. Kostar lika mycket som en kväll i Sverige. Kostar lika mycket som en kväll เ a g t y ว k e r det v ่ r j ä t จะ b r a เ t t ต i บ a า b e ่ t ä m t ะมีคนมาที่่ก็มีคนมาที่นี่นนก็จะ d ีคนที่จะมาทัา่นมีคนที่จมาที่นีก็คนท่จาทีน,นี่็มีคนท่มานก็ะมีที่มาที่นบบี่จนที้จะมาท่นี่ก็ะมนท่มาที่นี่จะมีคนท่าที่นี่จมีนที่านก็จะมีนที่จะมา่ก็จนที่มทีนมีที่ที่นี็ทาที่ี่ที่ดีมาก Nu gör jag bara en sån här stor lång. Oh, den blir jättebra. Ja, Men det här fanns ju massor. Oops, den åkte tillbaka. Funkar okay. det? Ja, det blir jättefint. This is good okay. Coca Cola mm -hmm. mm. and a warm. Mm. Mm. So now we fix this. Mm -hmm. เม่นวินเบอร์ธเดย์นนั่งพูดให้แม่เบนวินพูดให้แม่นวินวันเบนวินเรากำลังทำอันนี้ให้เธอนะสัต <cir> ว <c uit> <c oughs> ์เธอหกขวบนะ det är inte så att ni kan för. Varför pratar jag engelska? Jag inget vet inte. Det är så? Spanien. Eller? Ja, pratar ni engelska? Eller? Mm, och lite, spanska. och lite spanska. Jag börjar lära mig faktiskt. Mm. Det är inte lätt kan jag säga. Mm. Det här med uttalen. Vad är det för din favoritmat där i Spanien? Prata om mat. Nej. Pizza. Pizza. Men du inte fråga. Men du inte fråga om ätande, om kongbot, kongter, juju spaningång. Pizza, pasta. Hmm. Pizza och pasta. Fisk. Fisk. Ah, och pasta. Blir mer kryssigt. Ja. Mm, jag hoppas män blir glad. Ja. Och mm. mm. sen är det så här fyra spår på. Fem, sex. Hur ja, mycket ska vi ha då? Allt. Allt. Det är väldigt. Och att man målar i dess hand. Man fyller bara 60. Oh. Och så klarar man för mig bara. So. Det här är jätteroligt. Ni ser nog mäktigt. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. du Släpp ut. Ja, det är släpp. släpp den igen. Mm. Men det är helt okej. Ja. <laughs> Jättegärna. På Karl-Åke. Där var den tokig. Här sitter den fast. Mm. <Century> Oj! Det tog ju slut på den. Det är på andra sidan. De bara delar på. Mm. Det är så fin färg. Ja. Var det lite roligt att vi hade med... Hängande? Ja, svart ja. och guld där också. Jag hoppas med människor blir glada. Men vi är inte det gick där i Jo då. Vi är glada. Du, att du bara här! Det är vi glada <laughs> Vill inte missa den här dagen. Nej. Känner mig jäkligt här Vill ha en bäddning. Och inte jag heller. Mm, Nä. Din pojke har blivit stor. Ja. Låg på Lokkun... Lokun... Lokusai kunnen... Lömjaila devasen. Ja. Gud, man kommer ihåg det. Han är liten. En liten napp. Jag hade aldrig såna här när jag Nej, inte jag heller. Fanns alltså inga pengar för person. Inte du heller. Jag var glad när jag fick knackig korv. Ja. Alltså Till middag. Mm. Då var jag liksom. Ja. Jag, jag hade inte vet. heller. Ah, ah. En bit måste vi hänga som fattas. <laughs> <tryck> Oj, det är bara... Det är small. <laughs> <tryck> Det där. Happy new year. Happy new year. <laughs> Jag <tänkte> säger alltså. <laughs> <och se> alltid <laughs> med tajbar att ta, när Lina möter Lina så ta får talar Happy new year, Happy new year. Jag <laughs> säger bye bye Happy new year. <laughs> det hänger lite på land. Ja. Det ah. var bit som tappas. Det är en typ här. Ja, det var det. Det har nej, ja det var det här bara. Det tar någon såna. Då mamma så jag går runt här, hoppas jag inte vaknar än. Oj, jösses! Vad är tanken på den här? nej, <laughs> bli. <går> <går> <Flores. går> ja. oh, jag är så glad. Tack för att du ja, ställ upp. Du, jag älskar mig. Ja. Som mitt eget barn. Ja, jag vad med land, landet här, känner <går> vad är <går> så <går> fint. Jättefin. Jättefin! Tack för allt för att du ställde upp! Mm. Jag älskar dig!